Om ni undrar så är fönstren stängda. Så här högt är det i mitt rum. Jag valde faktiskt själv att sova här. Hon sa att vi ville ha rummet vid gatan. Jag sa yes. Abbo. Klockan är abbo. Klockan är. Där har ni tiden. Jag vaknade precis att det var världens språk här ute. Första natten är gjord alltså. Jag la mig riktigt tidigt. 11. Jag ska dra och fixa lite frukost faktiskt. Se vad de erbjuder det någonstans. Då var vi ute. Nu är det söndag alltså. Klockan är 7:30. Och jag är ensam på gatorna, vilket är jävligt gött. Och jag ska leta efter någon god frukost. Får gärna vara vad som helst. Någonstans. Härlig fin morgon faktiskt. Hej, är det frukost här? Entries on the J Street. On the J Street. Rånad alltså. Det är den. Det finns en summa hur mycket man kan lägga på mat innan det blir äckligt. Okej, jag har tagit mig lite längre bort från downtown. Jag är ungefär 2 kilometer bort. Jag bor långt där borta. Och här kan man tälta om man vill. Det finns lite tältplatser. Take away. Borde man inte vlogga. Nu var det tillfälle att inte vlogga. Men jag gjorde det ändå. Så ni fick se det här på spilt kaffe. Mitt morgonkaffe. Man gillar inte att spilla morgonkaffet. Riktigt bra kaffe faktiskt, för att säga. Riktigt, riktigt gott kaffe. Det blev en bagels också. Som jag doppar i ost. Det är en härlig känsla faktiskt. Härlig känsla att sitta här, dricka kaffe, äta lite biskuit. Och bara känna på the vibe. Ja. 12:30. Så jag har suttit ett antal timmar. Jag ska duscha. Jag ska byta om. Och sen ska jag vidare den restaurangen där och äta. Sen komma upp, ta mina grejer och så är jag där ute. Tänker jag, får börja visa Najans saker. Så den högsta punkten, den ligger där uppe. Så att jag sen kan åka ner, tänkte jag. Men först ner för en trappa. Abo. Känns gött att göra sina långbordsfilmer med en riktig kamera och en egen långbord. För sist, senast jag gjorde, eller första gången gjorde det, var i Australien med mobilkamera. Alltså det såg så här dåligt såg det ut, kolla. Det var mitt första år i Australien. Jag var 21 år när jag åkte dit. Efter jag hade slutat med all fotboll så lade jag ner fotbollen och kickade till Australien. Köpte en bräda och gjorde exakt det jag gör nu. Och så här ser deras tåg ut. Truckar. You name it, bros and sisters and dogs and cats. Mycket palmer. Mycket nice land. Kolla hur snyggt. Tänk att bo där uppe. Tänk att ha det fönstret som sitt sovrum. Tänk, nu har jag sett mitt sovrum. Tänk detta. Åh, kolla vilket fint hus. Tänk att bo i detta huset. Det hade varit bättre att bo i. Åh, shit. Kolla designen.
Grejen var att han stod här först och så har han rört sig stegvis mot min kamera. För att förmodligen catcha den. Så jag gjorde bara en tagning där, men skitsamma. Grejen var att han såg fett långsam ut. Så jag vet inte riktigt vad han tänkte med om han planerade in en grab and run där alltså. Man vet aldrig, man ska aldrig lita på någon här ute alltså. Najan. Jag tog med mig ett par skor. Riktigt. Jag kan inte skate sådana, det är för hög sula på dem, kolla. För högt. Det här är roliga ställen att åka på. De går så här runt så. Jävligt brant backe alltså. Like rain's supposed to be coming a couple of days in. Yeah. All right, go ahead, man. I want to see you do this. Green. Might not make it, man. Woo! Yeah, I can't speed. Yeah, look, wait for the green light yet. Then go through. Once you talk in the speed. Yeah, yeah. Mycket fotboll. Det är jag och min kompis här. Vi tänkte att vi skulle ta och dricka lite vatten. Det här blir tredje dagen. Så imorgon åker jag till toan. Det ska bli väldigt spännande. Så ta mig till mitt rum och börja redigera lite. För jag har sett till att jag är ute ungefär 3 timmar. Hemma 3 timmar, ute 3 timmar. Så jag håller på så lite. För att jag vill verkligen göra så mycket videos här som möjligt. Jag tycker det är skitkul alltså. Så